Välkomna till Wallenstams presentation för kvartal 1 2023. Vi står här i Handelsbankens hus i Göteborg, mitt vid Gustav Adolfs torg, mitt i hjärtat av stan, som vi har haft förmånen att ha ägt i över ett år nu. Vi köpte den årsskiftet förra året och har jobbat intensivt med fastigheten. Inte minst med att certifiera den. Idag har vi erhållit miljöbyggnad i drift guld. Så den är miljöcertifierad fastighet. Och vi var väldigt glada att vi fick guld. Det är också en symbol att vi står här för vår finansiering genom många år. Vi gillar ju bankfinansiering och det är också en symbol för detta. Vi har ju släppt vår Q1-rapport nu och ditt vd-ord där pratar du mycket om inflationskrisen som råder, vilket innebär högre finansieringskostnader, högre driftkostnader, högre byggkostnader. Och din erfarenhet från 90-talet, mycket av vårt ursprungs i våra strategier härstammar ju faktiskt därifrån. Och du nämner 5 strategier i ditt vd-ord, där första är attraktiva lägen. Kan du kommentera det lite mer? Ja, men det kändes ju då under 90-talet, för jag har ju fått förmånen att vara med länge, att just att ha väldigt attraktiva fastigheter var väldigt avgörande då. Så att jag har ju haft förmånen, och vi som bolag har haft förmånen att få slipa på det sedan dess. Så vi har ju köpt hus, och vi har sålt hus, vi har förädlat hus, vi har utvecklat hus och framförallt vi har fått bygga mycket nya fastigheter. Så vi har ett fantastiskt fastighetsbestånd som vi har nu. Jag tänker som kommersiella fastigheter. De ligger här i hjärtat av Göteborg. De är alltid attraktiva oavsett hög eller lågkonjunktur. Sen kan det vara olika hyror, men de är alltid attraktiva att sitta i. Så kommersiella hus gärna mitt i stan, och det har vi. Och när det gäller våra bostäder så har vi dem i attraktiva bostäder där folk vill bo i Stockholm och Göteborgsregionen. Så jag känner att vi har ett fantastiskt fastighetsbestånd att luta oss mot. Ja, motsatt hur vi tänker var vi äger våra fastigheter, där vi har koncentrerat oss till Göteborg och Stockholmsregionen. Motsatsen till det har vi ju tänkt vad det gäller fastighetstyp, där vi har 50% av vårt bestånd är bostäder och den övriga delen då är kommersiellt. Vad är egentligen anledningen till den här mixen? Ja, men ur ett riskperspektiv, ur bolagets hänsyn, så är det en perfekt mix med 50 bostäder, 50 kommersiellt. Det är ju lite grann att i goda tider eller i annorlunda tider så går den ena segmentet bättre än det andra. Så att alla drar varandra på de här segmenten. Så att det är som ett stafettlopp. Och ur bolagets perspektiv så är det fantastiskt att ha olika draglok i olika tider. Det är en perfekt balans mellan risk och möjligheter. Så jag känner mig väldigt nöjd med den mixen. Vi har ju precis som vi har nämnt nu koncentrerat oss på storstadsregionerna Stockholm och Göteborg. Och det här passar ju inte alls i en ratingmodell. Och det är en av anledningarna till att vi har avstått att ta rating. Men det finns ju faktiskt fler anledningar. Ja, alltså det här med ratingen tycker ju ratingföretagen och deras mallar att man ska helst ha flera städer i samma land, flera länder, så man har spritt ut sina fastigheter på många olika marknader. Medan vi har då valt att vara väldigt koncentrerade till Sveriges 2 storstadsregioner. Och det känner vi oss väldigt nöjda med, men det passar inte in i ratingmodellen. Heller inte att pantsatta fastigheter, alltså banklån, och så lämnar man panter som säkerhet. Det får man inte ha i vilken omfattning man vill om man ska vara ratad. Man får heller inte ha stor projektportfölj, jobba med mycket projekt. Det får man inte heller göra. Det är bland annat de här anledningarna som gjort att vi aktivt avstod att rata oss. För vi ville äga vår framtid själva. Inte att någon mall ska bestämma vad vi ska göra, utan vi känner att vi vill göra det vi tror på, och därför avstod vi det, att rata oss. Ja, och när vi är inne på det här med bank så är det ju ett val vi har gjort att vi ska vara främst finansierade via bank. Nu till Q1 så är 95% av vår belåning är bank, där vi har sänkt ner obligationsvolymen ytterligare men, från en redan låg nivå och även halverat sättvolymen.
Hur är tankegångarna kring detta egentligen? För att ett tag var det ju väldigt mycket billigare faktiskt att gå ut på obligationsmarknaden, men vi stannade ändå kvar hos bank. Ja, alltså om man tittar nu 2000-talet så har det ju varit dyrare att ligga finansierad via bank, och vi har fått mycket kritik för det genom åren. Men jag har liksom aldrig, och vi har aldrig liksom förstått filosofiskt hur det kan vara billigare med ett blankolån, alltså ett sms-lån för privatpersoner, blankolån, än vad det är att få låna i bank med fullgoda panter och säkerhet och kreditavdelningar som kollar oss och sådär. Så jag har liksom aldrig riktigt förstått att någon gång måste det hända någonting, balansera sig det i den riskspridningen. Så att vi har aldrig varit tunga på obligationsmarknaden. Vi har gått in med lite obligationer, lite företagscertifikat, alltid på marginalen. Men majoriteten banklån har vi hållit i, och det är vi ju väldigt glada för idag. Så att nej, det känns bara som att den inslagna vägen håller där. Och den femte strategin du pratar om i vd-ordet är kontrollerad tillväxt. Vad menar du med det? Ja, alltså när vi hade gått ur 90-talet in i 2000-talet och det hade blivit lugnare, ingen kristid, så kände vi att vi måste ju växa, vi måste skapa värden, vi måste göra olika sidor att öka i tillväxt. Och då finns det ju olika sätt att göra det. Man kan ju förvärva andra bolag, andra fastigheter och så vidare och så vidare. Eller skapa en effektiv produktionsenhet. Och vi har en effektiv produktionsenhet. Så vi lyckades skapa en väldigt kostnadseffektiv och kvalitetsinriktad produktionsenhet. Fantastiska medarbetare som levererar varje dag. Och det är en annan form av växt, för att då kan vi ju skapa en produkt där vi får ett övervärde som gör att vår soliditet och vårat övervärde består, skapar substans. Istället för att urholka balansräkningen med nya förvärv, så lyckades vi med bibehållen soliditet växa som vi har gjort. Så jag känner mig väldigt stolt över det. Sen nu när det blivit något mindre produktion, för det är ännu större utmaningar att starta produktionen nu när det är så ansträngt med byggkostnader och så vidare. Vi ska lyckas göra några, men det blir inte den omfattning. Då använder vi vår fantastiska personal till energiprojekt istället, så vi än högre utsträckning gör energiprojekt där vi sätter solceller och så vidare och trimmar in, byter fläktar, byter fönster, tilläggsisolerar och så vidare och så vidare. Så vi gör ju saker som skapar värden genom att sänka våra driftskostnader. Så att vi jobbar på ett värdeskapande även där. Men driftskostnaderna, när jag är inne på driftskostnaderna, skulle vara trevligt att få höra lite mer om siffrorna i vårt bokslut. Ja, och vad gäller de här energiinvesteringarna som vi gör, så kommer vi få se det i våra driftkostnader i framtiden, att det kommer bli ytterligare en effektivisering där. Driftnettot för Q1 är på samma nivå som föregående år. Hyrorna ökar med ungefär 7%. Medan driften då ökar med 25%. Och den stora anledningen till det är just elkostnader. Vi är självförsörjande på förnybar energi, men om man ser i fastighetsrörelsen så slår det negativt. Men motsvarande post slår positivt i vindkraftsrörelsen lite längre ner i resultaträkningen. Förvaltningsresultatet visar på minus 60 miljoner, och anledningen till det är våra höjda räntekostnader. Vi har en snittränta på 2,61% när vi går ur det här kvartalet. Vi har inte gjort några ytterligare räntesäkringar, utan vi har en räntebindning på 3,5 år. Och om man tittar på räntetäckningsgraden, alltså hur många gånger kan vi täcka våra räntor? På rullande 12 så är det 4,1 gånger. Vår finansiella situation är att vi har en soliditet på 47% och en belåningsgrad på 45%. Och om vi tar våra värdeförändringar på våra fastigheter, så har vi under det här Q1 0 kronor i värdeförändringar. Och jag tänkte att du kanske, Hans, kunde berätta lite mer om hur vi tänker där. Ja, alltså det är ju stiltje på fastighetsmarknaden. Det görs ju knappt några affärer alls. Och vi hade ju en stor värdeförändring här i årsskiftet. Och det känns som att
det har inte hänt någonting under våren så att det ligger still, våra värdeförändringar. Och det känns ganska naturligt mot bakgrund av hur fastighetsmarknaden känns just nu. Däremot om man pratar andra marknader som till exempel vår kommersiella marknad, alltså hyresmarknaden för kommersiella lokaler här mitt i hjärtat över Göteborg, så känner vi att vi har en god efterfrågan. Vi har förfrågningar på nya lokaler och så vidare och våra entrévåningar lever. Så att det känns bra. Och när det gäller bostäder så har vi 242 000 människor i kö för en bostad hos Wallenstam i Stockholm och i Göteborg. Och det är ju lite märkligt då att byggkonjunkturen bromsar in, det byggs mindre när efterfrågan är så enorm som den är. Så det känns bra om vi kommer igång med ett eller ett par eller 3 projekt i år, inte minst för den sakens skull. Men då ska vi ha koll på kostnader och så vidare och det har vi. Det jag hoppas och tror det är också att vi skapar oss lite affärsmöjligheter. Med den basen vi har och så välrustade vi är så känns det att vi har förmågan att titta på nya affärer och det känns väldigt spännande. Och jag vill återigen säga, efter en vinter så kommer det en vår och det gäller även konjunkturen. Tack så hemskt mycket för att du lyssnar, så kommer vi tillbaka i kvartal 2. Tack så mycket!